mina vänner och välkomna till kökets middag. Idag ska jag laga någonting som troligen tusentals, kanske hundratusentals hushåll i Asien lagar varje dag. Jag ska nämligen göra Asiens svar på pyttipanna. Fried rice, helt enkelt stekt ris. För det är det bästa sättet att ta tillvara på rester både i Asien men faktiskt också här hemma hos oss i Sverige. Och idag ska jag göra en liten het variant som kommer att vara fullsprängd med goda, härliga smaker, gröna grönsaker. Jag ska ju toppa den här rätten med stekt knaprig korv. Och därför har jag valt ölkorv med extra hög kötthalt. För det gör ju så att det blir ännu mer konsistens och tuggmotstånd i korv. Sen när den är stekt, men också såklart för att det helt enkelt är mycket godare. Och sen så har jag också valt den här korven för att den är extra, extra het. För jag tycker det är gott med det knapriga och starka på toppen som bryter av fint mot det övriga riset. Nu ska jag bara ha lite, absolut inte mycket fett i den här pannan. Och för att korven innehåller också fett i sig. Och så ska det här få knapra på. Tills det här har då blivit en knaprig yta på korven. Och när vi har kommit dit så kommer jag lägga alla de här små korvbitarna på dubbelt hushållspapper. Så de får torka lite grann så det blir extra, extra knaprigt. För det är det vi är ute efter. Och nu så kommer jag börja helt enkelt att skära grönsakerna och påbörja själva riset. Den knapriga korven på dubbelt hushållspapper. Men oljan som är kvar är väldigt smakrik. Det som är i pannan, för det är det som korven har släppt. Och det lägger jag istället i denna pannan. För denna ska jag nu torka av den här lilla. Och så kommer jag steka ägg i den. Och här i så ska de andra smaksättarna gå. Riset jag har i den här fried rice idag, det är rundkornigt japanskt ris. Går också under benämningen sushi-ris ibland. Men det kan ju användas till så mycket mer än bara sushi. Bland annat då i fried rice. Nu så har alla smaksättarna också gått dit här tillsammans med riset. Och nu så ska jag i de gröna grönsakerna, det vill säga ärtor och spenat. Och så steka ägg och sen ska det serveras. Nu, mina vänner, är Asiens godaste pyttipanna färdig. Fried rice. Här toppat med de här knapriga, goda ölkorvslantarna som blir pricken över iet. Och mitt sista tips idag, det är ju såklart att glöm inte att riset måste vara kallt när man gör fried rice. Annars så kommer ni få gröt i pannan. Och receptet det hittar ni ju såklart på köket.se. Och jag önskar er en fantastisk dag. Hej då!